Hej, mitt namn är Alexander Overin och jag jobbar som kundmottagare på Kretsloppsparken. Och ja, en kundmottagare är ju att jag hänvisar besökarna in och vart de ska kasta sitt avfall och hjälper till och vägleder och guidar. Och det är väl även mycket annat också som innefattar traktorkörning och rangering av containrar. Service av pantmaskin, städning och ja, hålla rent och snyggt helt enkelt. Och jag har arbetat här i 4 år och jag trivs hur bra som helst. Jag tycker att det är det bästa jobb jag har haft i mitt arbetsliv än så länge. Och alltså, det som är roligast med det här är ju alltså, att få all bemötande med allt folk man inte känner, alla kunder. Just kundkontakten och hjälpa folk och ja, vad trevligt att gå och bli hjälplig liksom. Och jag skulle absolut rekommendera alla att jobba inom MSV om jag kunde. För det är en otroligt seriös och bra arbetsgivare. Man känner sig trygg och det är aldrig något bekymmer liksom.